kyrka kankat yerim. O şahran onu. O da ispenandı. Vilka fina kartonger. Och så vitt. Det är lite, det är nästan lite, lite andligt nästan tycker jag man kan säga. Någonting som jag aldrig har gjort i hela mitt liv. Jag ska agera tillsammans med de här underbara konstnärerna som är på riktigt och inte på låtsas. Det gör jag också riktigt. Ja, ni förstår vad jag menar här. Jaså? Katarina, Maria, Sofia!
Katarina, Maria, Sofia. Katarina, Maria, Sofia. Katarina, Maria, Sofia. Högalid, Högalid. Kyrka! Stors! Ängelbrekt! Ängelbrekt! Skeppsholmskyrkan! Alla konstnärer. Oj, tack snälla. Det var väldigt